Ja, men hej och välkomna tillbaka. Andra advent idag. Och det är fortfarande väldigt kallt ute. Det är 4 minus och ja, men jag vet, det är inte 30 minus som ni har uppe där det finns riktiga vinterland. Men det är väldigt kalla 3-4 minusgrader. Det är riktigt rått och i luften och det är inte så himla nice. Men här inne i garaget då, så har jag i alla fall en liten 2 kilowattare fått gå och värma på ett par timmar på förmiddagen. Så det är skapligt hyfsat här inne i alla fall. Jag tänkte väl att vi skulle göra färdigt det här med plasten i taket. Vi ska tejpa lite skarvar och så ska vi sätta lite glespanel. För den som har byggt någonting, byggt någonting överhuvudtaget, så är det ju inga märkvärdigheter. Och för den som aldrig har byggt någonting förut heller, så är det inte heller några större märkvärdigheter. Utan man försöker göra det så tätt som man kan och man försöker sätta glespanelen så att det blir lagomt för att skruva fast gips i taket i mitt fall. Innan vi fortsätter då, ett stort tack till Windcorp Brass and Wood. Det här är ju ett företag, tror jag, som jag har helt enkelt inte varit inne och kollat på din hemsida. Men jag länkar här nedanför till den. Jag tror att det är en massa blåsinstrument. Låter ju rätt kul. Tyvärr så saknar jag ju all musikalitet. Jag kan ju inte ens nynna med till en låt, så att jag har aldrig varit inne på den banan. Men i stort tack Gustav, och de var riktigt snygga. Jag fick 2 stycken i 2 lite olika varianter, så det blir perfekt. Nästan lite på gränsen att det är lite för kallt för öronen idag, men jag tänker att så fort jag har kommit igång här så blir det perfekt med keps. Jo, jag måste visa en sak till. Kolla in de här lådorna. Från Grabber. De här får man gratis på Hornbach. Om man skulle få för sig att köpa 5 paket skruv. Bara ett tips. De här lådorna är ju staplingsbara i varandra. Och sitter jättefint. Och så är de ju gjorda då för att, titta, det låg ett par varma handskar. De är ju gjorda för att ha sådana här skruvlådor i. Och så ser man ju att det är lite Lego-bits-effekten här, så att de här passar ju jättebra i varandra. Och så olika storlekar beroende på vad för typ av skruv du köper, och så kan man bygga ihop det här. Och så i och med att det är det här skummet också, så behöver du inte spara locken helt enkelt, utan du kan köra utan lock och så håller det sig tätt ändå. Det där är riktigt, riktigt smart. Plus att jag har märkt att Grabbers, vad är det man säger, inte konkurrenter, man säger deras gelikar, jag får inte fram ordet, deras kollegor i branschen säger man, de med gröna lock, de passar lika bra. Däremot så är de inte snittade här, men lådorna passar i höjden perfekt. Så ja, jag tänker väl att det är ett hett tips. Ja, men nu börjar vi göra lite nytta istället. Vi ska tejpa med sån här byggfolietejpare jag har fått med. Ni ser ju, inte jättemycket kvar på den här rullen. Det var den som följde med, så jag var och köpte en till idag. Det kan man väl tycka att det kanske kunde varit med 2 stycken. Det står ju i alla fall att det ska tejpas alla skarvar och jag har faktiskt inte. Jag har kanske tejpat 2 meter som inte är skarvar. Och det här fattas i alla fall 8-10 meter till, så jag behöver en rulle till. Men nu kör vi igång. Så. Det är ju sådana här tejp vi ska sätta över de här
skarven mellan väggplasten och takplasten. Efter inrådan med syrrans gubbe, Snickarlasse, så menar han på att låt takplasten gå ner bakom väggplasten. Så att gör så helt enkelt. Och sen så tejpar vi på här bara. Jag har ju haft den här tejpen inomhus. Så att det är lite bättre klister i den idag än vad den var när den hade legat ute i kylan. Nu åker fikahörnan. Så. Ja, jag har tappat min morakniv. Ligger väl den i bilen igen. Alltså den har en tendens alltid vilja åka ur fickan. Här har vi ju då en skarv i taket som jag tänkte att vi tar med samtidigt här. Om ni undrar så hade jag ett test där jag försökte lägga ut isolering underifrån samtidigt som plasten. Det kan man ju då liksom såga totalt. Så ska ni göra det här, försök inte med det. Det var ingen bra idé. Det var bara bökigt, besvärligt och jävligt. Helt enkelt. Så att jag kommer och sätta glespanelen och sen rulla ut isoleringen efteråt. Tanken var god, men det funkar inte så bra som jag hade hoppats. Så, då tog den rullen slut. Ja, Mellby garage. Det kunde varit med en rulle till. Så, då ska vi fortsätta med glesen. Jag har ju satt en liten bräda här uppe för att jag på ett enkelt sätt ska kunna lägga upp glespanelen, gå på andra sidan och måtta rätt längd på den. Nu har jag ju flyttat den hit, så alltså nu stämmer inte mina sträck här, så att vi får väl börja göra nya. 30 cc är måttet man vill ha. Och det mäter jag från den sidan på föregående bräda. Så spelar det ingen roll hur breda eller skeva brädorna är. Och så drar jag ut 30. Så blir det ett fint mått. Kan vi dra ut ett par stycken här samtidigt. Där har vi 30 nya och så den sidan. Och så suddar vi ut den här gamla felaktiga sträckan. Och sen har vi 30 till här borta. Och så gör vi ett litet kryss. Krysset gör jag ju på den sidan jag vill att brädan ska hamna på utifrån sträcket. Så, nu ska vi lägga upp en bräda och så ska vi se var den ska kapas i andra änden. Det här blir ju också väldigt spännande att se om de här glespanelen kommer att räcka. Och jag tror faktiskt att jag har för lite glespanel. Där har jag mitt nya streck. Jag lägger upp den lite där ovanpå. Sätter den på min stege här i den här änden. Så. Ett dunk där så vet man att den är rätt. Och så om vi filmar lite här då. Här ska jag ju möta den som kommer här. Så att jag markerar ett litet streck där jag har tänkt kapa den.
Så här har vi sträcket då. Där. Så där sågar vi av den. Och så är vi jätteglada i det. Vad som gäller glespanelen. Det är ju det att du vill inte ha samma skarv. För en var tredje bräda. Eller var fjärde bräda. Du vill ju undvika få skarvarna på samma ställe. För då kommer du säkert att spricka. I målningen eller där du har spacklat. Eller vad du nu har gjort med dina skivor som du sätter upp där. Nu är bara fånga upp brädan på något bra ställe. Så går vi till sågen. Hörselskydd. De här skettbitarna som blev över just den här gången, de kommer att passa som första bräda eller sista bräda i nästa rad för att få förskjutningen. Och det går även åt lite runt takluckan. Det kommer gå åt sätta sånt där man ska fästa upp porten med. Så att vad man än gör, släng dem inte. Och i värsta fall så får du såga av dem i den här storleken. Sätta mellan glespanelen uppe i taket och så fästa doser för elen i dem. Ett tips. Då ska vi se om det här passade. Ta med skruvdragaren gör jag också. De här brädorna ska egentligen spikas med 60 mm spik. Jag skruvar dem faktiskt. Jag har provat att spika ett par stycken. Men det sitter faktiskt bättre med skruv. Och så framförallt när jag inte har någon spikmaskin så är det... Jag fall för trycket. Jag skruvar fast dem helt enkelt. Inget mer tjott om det. Nu ska vi se. Nu klättrade jag ju upp lite i förväg. Det var ju dumt. Jag skulle ju satt i den. Innan. Men det gick ju bra. Ja, som ni ser där borta då. Så har jag sträckat. Och så krysset där som talar om vilken sida på strecket jag ska ha den på. Och så tar vi mina nyköpta grabbelskruvar. Åh! Åh, så kom igen, kom igen. Jag har ju blivit sådär gammal så jag har ju sådana progressiva glasögon. Och det är väldigt svårt att se på nära håll. När man ska gå från långt till kort och så. Har jag inte mina finaste glasögon på mig heller så här ska man verkligen... Nu tjatar jag igen. Här ska man verkligen då försöka hitta rätt ställe. Där har jag fokus. Så. Jo, en sak till då med att skruva. Det känns ju bättre sen när jag ska ligga på de här brädorna och krypa omkring och lägga isolering och veta att fan, en skruv, det åker inte ut hur som helst som en sån här liten 60-spik hade gjort. Det är ju de jag kallar för 2,5-tum, om de nu är det. 3-tum-spik hade varit en annan sak. Det blir inte så mycket roligare än så här.
det börjar vara dags att byta den. Bitsat. En Torx 25 tror jag det var. Den drog ju ordentligt. Den gick ju nästan rakt igenom. Den sprack fint. Ja. Ja. Men då är det väl egentligen bara att fortsätta. Nu kommer ju nästa bräda då. Då ska vi förskjuta skarven. Och då tänker jag att det blir perfekt att ha en fullängdare. Den kommer ju hamna i dammregan någonstans. Så, jag låter ju den hänga här på stegen. Så får jag justera till den här då. Alltså jag undrar lite hur långt jag har fått in den där borta. Ja, den här får ju ta av en decimeter också då, så att då tar vi ner den igen. Man får ju ta de här brädorna och bära dem fram och tillbaka ett antal gånger. Men man får väl ta det som ett tecken på att det är gott att få lite motion. Den går i skräphögen. Där är något sån här ungefär. Så, nu ska vi göra ett par saker samtidigt här då. Vi ska måtta, hålla och skruva på en gång. ...30 från ytterkanten där. Jag vet inte om det går att se på kameran där, men ni ser där, måtta från den sidan. 30 ut, vilket ser ut att hamna där. Ska vi passa in skruven. Redan nu känner jag ju då att jag har tappat brädan, så att så kommer jag ett nytt mått nu när jag får skruven till att dra. Nu börjar jag bli lite sån där att det är nog fan dags att byta bits. Men vi kör väl fast den här brädan först. Mm.
Nej, nu byter vi. Det står faktiskt att det ingår en bits i de här lådorna. Jag undrar om de har missat det i den här lådan. Jag ser min sanning igen. Så där blir man lite... Det står inte att det ingår i den här. Där står det bits ingår. Där står det faktiskt bara att det är bits. Jag köpte en tidigare låda där det ingick den i. Ja, då behöver man ju inte bli sur. Då behöver man ju inte bli sur. Det står ju klart och tydligt att det inte ingår. Jag får väl helt enkelt titta fram en ny bits. Ja, men det där blev ju faktiskt en flopp. Jag hade inga mer T25-er. Och det är söndag. Ja, jag får väl stå ut. Jag kan ju sätta den på och köra lite långsammare så kanske jag orkar hålla bättre tryck på samtidigt. Jag missar där igen. Nu har jag dragit i den två gånger. Nu kör vi tredje gången gilt och går den inte in nu så klipper vi. Det är lite det där jag menar med glasögonen. Så står man lite snett. Man står lite från andra hållet. Fan, jag ser dåligt. Det är bara så. Nej, men vad har man mer att säga då? Det är det här jag håller på med på helgerna. Jag vet inte vad ni gör på era helger. Men roligare än så här blir nog inte filmen. Jag tänker väl, vi lägger ifrån oss kameran och så kanske jag får hjälp av den som filmar och hjälper mig istället. Så tar vi väl och tittar tillbaka lite senare. Ja, innan jag glömmer det så måste jag ju rikta ett stort tack till Claes som lånade ut sin lilla 2 kilowattare till mig. Alltså den var ju helt oöppnad. Den var ju inplastad och jättefin i kartongen. Den har stått på ett par timmar nu och det gjorde nytta i garaget. Så än en gång stort tack för att du lånade ut den. Den är faktiskt riktigt trevlig att ha här inne. Ja, men då är det ju nästan helt färdigt. Det fattas glespanel här borta. Det fattas i alla fall 3, 4, 5 stycken. Jag behöver ha... Jag behöver ha här ute efter kanten. Och så fram här där jag ska ha centralen så småningom. Där går det åt 3 stycken till. Och sen så ska det ju till lite granna. Nu ska vi se här. Så gör vi. Sen ska du till lite granna här framför porten. Det ska gå i alla fall 1, 2, 3 stycken till. Så i alla fall 5 stycken till tror jag är det som behövs.
Alltså 5 stycken till är väl det som behövs för att få glespanelen helt färdig. Men som sagt var, det var ju andra advent idag och jag är kompledig imorgon. Så jag får väl ta mig en tur till Mjölby garage imorgon och se om jag kan få lite mer brädor. Man vill ju faktiskt att det ska räcka det man har köpt. Och jag har faktiskt inte haft så jättemycket spill heller. Vissa saker i det här bygget har ju varit väldigt frikostigt. Som panelen, där blev det mängder över, ska jag inte säga. Men det räcker. Och takpanna, det blev ju hur mycket som helst över. Glespanelen, då räckte lite hela vägen. Men hittills har det inte varit något problem att få mer. Och det är ju rätt nära för mig att åka dit och hämta. Och det är väl mycket det som var anledningen också att jag valde Mjölby garage som leverantör också. Plus att det är snygga garage, naturligtvis. Så det blir väl spännande. Frågan är om jag säger tack och hej för den här glespanelsvideon. Eller om jag kanske smyger med kameran imorgon när vi åker till Mjölby garage. Ja, men vi får väl se. Så ett stort tack Gustav för hatten. Den var perfekt. Keps heter det faktiskt. Men det är ju sån här coolen så att det känns som en hatt. Men där hade jag frysit fast. Oj vad det går kärvt. Det går riktigt kärvt. Ja, men sådär. Kärran är pålastad och jag har varit på min lokala bygghandlare idag och hämtat lite nya T25. Den var lite utsliten mitt bits igår så att nu fick vi ett nytt 10-pack här så att ska man väl klara sig ett tag. Kommer en bil där också. Jag har även pratat med Mjölby garage här på morgonen och är nu på väg dit för att hämta lite glespanel, det som saknades. I princip då så saknas det 3 stycken brädor plus det jag behöver ha för att förstärka vid porten. Det jag behöver ha för att fästa porten i så att jag har någonting bakom gipsen. Så vi är på väg till Borgårda just nu och jag vänder på kameran. Så får ni se hur vintern i Herrljunga ser ut. Det är ändå så lite folk som är ute och går idag och det är ju inte jättemycket snö. För att vara så här kallt så tycker jag att vi har väldigt, väldigt lite snö. Men jag är inte den som klagar över det. Det kan väl vara rätt skönt att inte behöva skotta snö. Men det är väldigt lite. Det räcker ju bara att komma någon mil bort. Vi ska se hur vi kommer till Borgårda. Det är säkert dubbelt så mycket snö där. Det är egentligen bara lite rimfrost på backen här. Nu har vi äntligen kommit till Borgårda. Som ni ser här är det ju betydligt mer snö. Nu ska man ju inte jämföra det här med hur ni har det uppe i Norrland. Där kunde man ju skynda sig och kört. De håller ju på att bygga om hela E20 genom Borgårda så att det är lite kringelikroka man måste göra för att ta sig över till andra sidan vägen. De har ju lett om vägen. Det blir nog bra när det blir färdigt. Tanken är väl att det typ ska bli
bättre väg. Ja, hela vägen upp till Vara, Skara, Mariestad. Med förhoppning så kanske det blir lite längre ändå. Ja, men lite förhoppning så kanske det blir motorväg hela vägen till, vad är det, Laxå, eller strax efter Laxå, motorvägen till Örebro börjar, så att jag bara hoppas. Inte för att jag åker där så där jätteofta. Och här svänger vi av. Så. Ska vi svänga in här. Kvarteret Flygaren. Det är avfarten före flygfältet. Och den som är lite intresserad av breakracing och sånt har säkert varit här på flygfältet. Ni ser det rakt fram där. Och tittat på sånt. Hela det här området är ju helt nybyggt. Jag tror faktiskt Mellby Garage var de första som flyttade in här. Då har vi Valerydde lite bortanför där och... vad gör de för någonting? De gör ju delar till släpkärrar. Jag vet inte, de kanske gör släpkärrar också. Jag har ingen aning om. Sen har vi Autoliv mitt emot på andra sidan vägen. Och här har vi Mellby Garage. Jag vill se om vi behöver leta efter grejerna eller om de har kört ut det redan. Det är ju ruggigt väder här. Han hade fullt med spånskiva på sitt släpp, eller på sitt plats. Här brukar vara bra att parkera. Ja, vi får väl se vad som händer. Går väl in här får vi se om det finns någon i närheten. Det finns inte en människa. Jo, där bort har vi. Här innanför är ju själva. Hej! Hej. Ah, här fick jag plocka själv det jag ville ha. Men vi ska ta en liten... Vi tar en liten tjuvkik in i själva fabriken också. Här går de ju till och med i shorts och snickrar och har sig. Riktigt så skönt har jag ju inte på min arbetsplats. Oh, jäklar vad härligt med gipsskivor och isolering. Ja, här kunde man stå och plocka en hel dag om man ville. Ja, nu lastar vi på åker hemma. Ja, men då är vi redo att åka hem igen. Nu har vi glesade räckar. Det är ju himla tur att man har det så nära så man bara kan åka hit och hämta. Annars så kan man ju få det hemskickat till sig eller åka och hämta på en annan brädgård och lämna in kvitton och sånt här. Men att jag tycker det är enklast att bara åka och hämta. Nej, på med bilen. Nu är det kallt. Säger ju faktiskt 5 minus. Det är kallt för att vara här, ungar. Ja, det borde gå då. Eller Älvsborgslän. Eller vad ni vill. Västra Götalandslän heter det tydligen först.
Så. Ja, mot Herrljunga då. Där har ni ju flygfältet rakt fram här. En liten stackars husvagn där. Den ser bara ut att bara vara undanställd för säsongen. Ja, men då syns vi när vi är hemma igen då. Ja, men då är det väl dags att runda av den här filmen. All glespanel är helt färdig. Och vad ska man säga? Det är jag också höll jag på att säga. Helt färdig var väl en sanning med modifikation. Jag har en bräda där jag har sågat till som ska passa längst in mot kanten här. Mellan två takstolar och anledningen till att jag inte satt den här är att jag vill kunna göra små fina hål där jag ska ner med rören i centralen och så komma åt med en hand ovanifrån sett för att komma in bakom och så borra ner i väggen. Ja, jag har inte så mycket mer att tillägga utan ett stort tack för kepsen Gustav och jag lägger en länk här nedan till din hemsida. Ja men du kanske också har en mössa som du vill skicka till mig så gör det så får du lite gratis reklam vet jag. Ja, ha det gott så syns vi snart i en ny video. Hej med.